Echo Alpha samtliga grupper. Echo Alpha kommer att gå, konvoj halv. Åh jävla. Nu åker kobran nu. Där åker kobran. Oj oj oj. Rapportera mot. Det är en patrull 160. 160 grader. Precis. Följ först. Vi kanske börjar göra search and rescue på Cobra. Inte så långt från nedslagsplatsen. Träff, han är nere. Jävla hopp. Ish plus Pelle är... Vem är det som slår med mig? Rullar med mig? Vänta. Jaha. Oj, inte nu. Skjut rakt genom röken här nu, danska. Genom... Så ja. Det är en massa krimskrams framför den, va? Jävla tanken. Jag träffar nog det själv. Allt passerar Echo Alpha. Allt passerar här, kom. Det är någon kul ja, spruta någonstans som skjuter ner. Pelle och Ish har inloggningsproblem. Pelle vill kombinera på vänstersidan. Pelle står waiting for host, Ish receiving data. Vad känner de? Slut på. Eller jag menar... Ja, det är för att ta slut. Mer röken för att ta tillbaka till huset som är bakom oss. Lite mer skydd, möjligtvis. Dog han nu eller jag, tanken? Jag tar det nu på en gång. De jag vill ha befordrade i min grupp. Jag vet inte vad det är. Det är Persson. I alla fall innan. Och Ish. Tack, Toga. Men smån exploderar på vägkornorna framför tanken. Jag försöker rikta en position. Vi tar ett snabbt möte innan vi avslutar uppdraget. Innan vi bryter servern och allting. Okay. Och säger vad vi har tänkt. Och sen tar vi. Det är bra. Ja, dansk behöver heal. Jag blöder. Fox åt Alpha kom. Ja. Från Alpha Sierra, ni kommer få understöd av Quebec Lima på er position. För kännedom, kom. Tack. Ja, klar. Inga fler som behöver hjälpa. Ja. Tackar. Mattan behöver hjälp. Det är bra. Ja, det är jäkligt uppfattat. Jag kommer vidare att fordra detta till Quebec Lima. Slutkom. Oj, oj. Det var träff eller vad? Ja, det var inte. Varför inte? Ja, förstör. De går lätt på flygplanen. Jag hoppas inte. Nej. Nej, de som sköts.